Det känns nästan viktigare nu än någonsin eftersom allt eftersom de röster som kan berätta direkt från förintelsen, alltså de svenska överlevande från förintelsen, inte längre finns med oss och deras röster försvinner, så blir ju så finns det ju en risk i att förintelsen blir bara historia, det vill säga att det inte är längre samtidshistoria eller nutidshistoria, utan det blir någonting som hände för väldigt, väldigt länge sedan. Så att det är otroligt viktigt för skolungdomar och för nästa generation att vi berättar och att vi håller de här berättelserna levande och hittar nya typer av berättelser som attraherar ungdomar så att de får ett intresse för förintelsen. I år så kommer stipendiet från stiftelsen gå till Nathalie Iverständig och Anders Rydell, författare och skribenter. Varför har ni valt just de här två personerna? Dels därför att i stiftelsens styrelse har vi i år velat premiera det skrivna ordet. Det skrivna ordet är makt och man kan också stå upp för saker med litteratur, och det har vi inte gjort tidigare, utan då har vi haft musik eller fotografi eller tv-produktioner. Och vi tror med de här två publikationerna som vi hjälper till att finansiera så når vi oerhört många tusen skolungdomar. Och vi hoppas genom de här novellerna och genom Nathalies bok om sin morfar Samuel, så hoppas vi att det kommer att skapa ett intresse för att läsa mer och lära sig mer bland skolungdomar. Om vi blickar framåt, nästa år så ska Sverige hålla en internationell konferens till minne av förintelsen. Vad tror du och vad hoppas du att man kan uppnå med en sån sak? Som världen ser ut idag så känns det ju inte just nu som att det som vi borde ha lärt oss och det som hände för drygt för 75 år sedan riktigt har liksom, att vi har tagit till oss den lärdomen, utan vi ser ju liksom tendenser på hat mot judar, mot romer, mot hbtq-anhängare och sådär. Så att det finns en otroligt stor uppgift att se till att öka toleransen för minoriteter. Och vi judar känner oss ju liksom osäkra och otrygga, inte bara här i Sverige utan även i Frankrike och i Polen och Ungern och Ukraina, alltså en mängd olika länder i Europa. Kanske till och med de länderna där man som råkade som värst illa ut under förintelsen, där ser man återigen antisemitiskt hat blomma upp. Vad hoppas du få ut och att vi som är här och andra som uppmärksammar förintelsens minnesdag idag, vad hoppas du att man ska få ut av den här dagen? Nej, men det är ett sätt att visa respekt för de 6 miljoner judar som mördades under förintelsen. Att ni är här är ett sätt att belysa det och sätta liksom ljus och fokus på förintelsens skräck under i alla fall en dag om året. Och så hoppas man ju att fler blir intresserade och vill liksom förkovra sig eller lära sig mer, eller kanske åka till Auschwitz och besöka förintelseläger så att man kan berätta för sina barn och så. Det är ju den stora uppgiften vi har, och det är ju inte någonting som är liksom unikt eller exklusivt för oss judar att vi ska berätta vidare, utan det är någonting som vi hoppas att alla känner ett ansvar för. Hur känns det att vara här idag och göra det här? Det känns mäktigt och det känns lite pirrigt och väldigt känslomässigt. Jag tänker mycket på min familj och min farmor och farfars familjer som mördades under förintelsen. Jag tänker mycket på min pappa som inte lever längre, att han hade varit stolt över att jag gör det här, tror jag.